Första träningspasset i Skellefteå, hur känns det? Ja, det känns bra. Jag har ju tränat ganska mycket själv, men det är skönt att komma ner hit och få träffa grabbarna. Och det är alltid så där lite nervöst när man ska träffa nya lagkompisar för första gången. De andra har kört hinderbana och du har suttit här uppe och cyklat. Varför det? Ja, för det. Nej, jag har ju lite små skavanker och jag måste lägga upp sommarträningen på ett speciellt sätt för att det ska passa mig. Då, så att det blir mycket cykel och mycket löpning och mindre av den varan de kör och mindre styrketräning. Så att när man blir äldre får man lägga upp det lite på egen hand. Har du hunnit träffa övriga laget som är här nere? Ja, jag har ju träffat grabbarna och hunnit hälsa på dem, men vi ska väl äta lunch tillsammans nu efteråt. Så att, ja, det är kul att komma till ett nytt lag. Hur känns det inför det här laget? Jag känner mig oerhört motiverad. Jag tror att ibland i ens karriär då kan man hamna i en period där det blir lite slendrian i tillvaron. Så jag tror det här för mig nu, då jag är 35 år i slutet av min karriär, så är det perfekt att komma till en ny omgivning och få en liten nytändning. Allting som händer kring Luleå nu, vad säger du om det? Vad säger jag om det? Det är ju väldigt, väldigt olyckligt och jag vill inte Luleå hockeyn och gilla. Det har varit en fantastisk förening för mig. Som jag ser det, avtalet till för att följas. Vi ska ha presskonferens nästa tisdag då, där min advokat får gå igenom det juridiska. Då, så får vi se vad som händer. Efter det kommer jag att lämna det och bara fokusera på träning. Jag tänkte säga, hur mycket påverkar det här dig? Ja, inte just träningsbiten, ingen fara. Det är nästan bara skönt att komma iväg och svettas lite. Ibland när man tränar fysiskt så blir alla mentala bekymmer blir så mycket mindre. Så att det är bara skönt att komma iväg och träna. Men du tror att du kan lägga bort det här och ha full fokus på Skellefteå AIK inför nästa säsong? Absolut. Som jag sa, vi har presskonferens nästa tisdag och ska vi gå igenom allt. Och sen lämnar jag fallet och sen får det gå som det går. Då är det bara hockey som gäller för mig. Men det kan ju ändå bli en segdragen tvist. Kan man lämna det då? Jo, det kommer jag göra. Det är liksom det som händer och då är det i advokaternas händer och då får de sköta det och så får man se vad som händer. Då gäller det, jag menar, livet fortsätter och jag måste kunna sköta mitt jobb och vara tillsammans med min familj och så att det gäller att lämna det då.